En datorplatta är inte mycket bättre än apparna som finns och hårdvaran du kan koppla in. Microsoft Surface Pro levereras med uppskattningsvis 1,5 miljoner appar för gratis nedladdning eller till försäljning. Bland de hundratusentals hårdvaruenheterna som kan kopplas in finns MIDI-keyboards, mikrofoner, skrivare och scanners, surfplattor, kameror och Blu-ray-enheter. Något som är utmärkande för Surface Pro är att den kör program utvecklade för Windows Store, utvecklade för Windows 7, utvecklade i Java, i Adobe Air, i Flash, i HTML5 och så vidare. Det gör att Surface Pro-användarna kan köra fullversioner av bildbehandlingsprogrammet Photoshop, musikprogrammen Cubase och Reason, diverse kontorsviter som till exempel Microsoft Office eller OpenOffice, webbläsare som Internet Explorer 10, Firefox, Chrome, Opera, Safari eller SeaMonkey. För den som gillar film finns både streaming som till exempel Netflix eller en hel bunt av nedladdningsverktyg och BitTorrent-klienter. För den som väljer att ladda ner film finns ett stort utbud av mediaspelare som till exempel Media Player Classic, Windows Media Player, VLC eller FOBAR 2000. Men för den som inte gillar Surface Pro finns till exempel iTunes så att du kan med hjälp av Surface Pro konvertera och föra över dina filmer till exempel en iPad eller en iPhone. Den funktion som jag personligen tycker är mest intressant med Surface Pro är möjligheten att bygga appar till Microsoft Surface.